Svenska. Hej allihopa! Det här är Christian. Vi är från Planetfärg och här har vi Sort by Title. Och här är deras video. Bloggen är uppdaterad. Då var det klart här. Då släcker vi. Hejdå. Klart. Och inget här. In med sallad. Sallad. Då åker vi. Hejdå. Blå. Öppna inte där bak. Vi har nyss lyckats stänga. Du vill lägga där i lokalen eller? Jag vill stänga bak. Inte lokalen. Filma här då. Vilken då? Ja! Dags för Kiffes sommarvisor. Ja! Nu åker vi! Jag har ingen aning om vad som är bakom mig. Det är gött. Ja då, jag är törstig. Käften. Jag ska bara fixa lite här. Lite ljud. Vi ska vara mest bra. Så det blir bra. Tanken. Ingen bensin alls. Ingen bensin? Ingen bensin, vi kommer inte ens Göteborg. Kolla, kan vi filma lite snabbt? Det gick inte, nej. Han står på fel sida vägen! Nej, jag säger det samma. Frack. Mm. Marcus har ingen bad om att parkera bilen. Så är det. Marcus! Ta-da! Splendid. Vad ska vi göra,
Kiffe. Hoppa iväg bara. Så. Matlighet. Band. Bimbo! Sin plånbok i bilen. Sen när vi har kommit fram hit så säger jag bara, du har din matbiljett med dig. Han bara, nej, fuck. Så vi kan gå tillbaka till bilen. Det är inte långt. Today's dinner. Yeah. Dinner. Dinner. Mat. Är det känns gott. Jag vill kolla min tarif, jag tog massor. Det är turkisk yoghurt. Jag tog Marcus turkiska yoghurt. Wow.